Hej hopp! Som en åtgärd för att göra kulturen mer tillgänglig nu i pandemitider så finns det något som heter Projekt Kultur för äldre. Där vi i biblioteket är med och gör en satsning då just för äldre. Och vi ska göra några filmer här då vi helt enkelt blickar bakåt i Gävle med omnejd. Och jag vet inte någon som är hellre blickar bakåt med än författaren Ulf Ivar Nilsson. Hej hopp! Hej hopp själv. Hur är läget? Jo då, det är bra. Bara bra. Ja, hoppas att det är det efter vårt samtal här. Ja, det får vi se. Jag tänkte att jag ska börja med att blicka bakåt liksom, lite för mig själv. Mm. Att jag flyttade till Gävle för snart 25 år sedan. Från Åland. Och jag visste inte mycket om Gävle. Jag kände till bocken och kaffe. Mm. Gevalia. Och jag bodde också nästan mittemot Gevalia på Öster. Ja. Men jag har förstått att när kaffet Gevalia, när man kom på det namnet, så var det det tråkigaste namnet man kunde hitta på. Ja, jag brukar påstå det i alla fall av det skälet att Gevalia, det är ju det latinska namnet på Gävle, vilket inte är riktigt sant heller. Det latiniserade namnet, för Gävle fanns inte när man på romarriket, ja, så att säga. Utan det latiniserade namnet som man haft på någon karta. Och då, när industrialismen kom på 1800-talet, då började man tillverka en massa saker i Gävle och så döpte man dem till Gevalia, det ena efter andra. Och det var cyklar och det var ficklampor och det var, ja, allt som människan kan behöva använda hette Gevalia. En marsch till exempel hette Gevalia också. Det. Så. Men allting hette Gevalia. Och så sist i raden så kom Victor T.H. Engvall och kompani. Och hittade på en ny kafferostning. Och sen tänkte man Gevalia, det var ett fint namn. Så det tar vi. Och jag tyckte det var det fantasilösaste namn man kunde komma på. Eftersom det fanns kanske 25 produkter som hette Gevalia. Och visst fanns det ett kaffe som också hette Gevalia, ja, före Gevalia. En kort tid fanns det till och med. Det hade de nog glömt vid den tiden. Och nu, jag menar, det finns ingenting som heter Gevalia, vad jag vet, mer än just kaffet. Mm. Och det är det som. Och det var just namnet som gjorde att jag, till och med jag, fattade att det fanns en jävla koppling dit jag skulle flytta. Ja. Ja, vi pratar ju liksom om goda saker och sånt från Gävle och vi gör det lite grann utifrån en bok som du har skrivit för ett tag sedan. Bra tag sedan, ja visst. Njutningarnas Gävle, men liksom, jag tycker om äta och dricka gott så det kändes som en bra ingång att titta bakåt till. Mm. Jag tänkte om vi stannar kvar vid kaffet. Det finns ju också en snabbkaffekoppling till Gävle om jag förstått det rätt. Ja, det var väl, man kan väl inte säga att snabbkaffet uppfanns här, men det ser nästan ut så, gamla tidningsnotiser och sånt, att man gjorde någon sorts, jag kommer knappt ihåg vad jag skrev, men det var väl någon små kuber. Ja, någon slags puckar som en apotekare som heter Leonard Jonsson. Ja, just det, som man la i varmvatten. Mm. Och det var väl snabbkaffe på något vis. Och så gjorde man kaffeextrakt under kriget och sådär också. Va? Och då hade man ju allt annat än kaffebönor i. Där måste jag smaka förfärligt i och för sig, men det lanserades ju också av företaget. Ja, kaffedoften är någonting som jag saknar här i Gävle. Ja. Men det var inte den enda doften som jag minns från när jag flyttade till Gävle. Men det luktar ju kaffe fortfarande ibland. Ja. Lite bränt så där, de släpper väl ut från Gevalia. Ja, precis. Det luktar också kryddor. Ja, det gjorde det förr. Kockens kryddor, ja, bland annat. Precis. Och jag var in på Kockens kryddors hemsida och läste följande här. Att på 1970-talet köpte General Food Kockens aktiebolag och flyttade produktionen till Sinnernas stad i Gävle. Mm. Varför heter Gävle Sinnernas stad? Ja, det kan man undra. Det kan ju vara alla dessa dofter och smaker som är. För att, om man tänker på Gävles historia i stort. Mm. Jag menar, historia kan vara ganska tråkigt och fördjupas i faktiskt. Fast jag är så insnöjad på Gävles historia. Mm. Så det är väl inte många städer som då har en doft och en smakhistoria samtidigt. Smaka Gävle, du smakar, lukta Gävle och sånt. Mm. Och det tycker jag är lite intressant. Och det var därför jag skrev den här boken lite grann. Att den här lilla begränsade delen av industrin. Jag menar, jag skulle kunna skriva en bok om alla nedlagda industrier i Gävle. Det skulle bli en ganska tjock bok. En ganska tråkig bok, ja, om man jämför exakt, med. Exakt, och tråkig. Därför valde man det här. Men njutningarna, det låter så vackert, njutningarnas Gävle, det är ju som en reklam för oss nästan, för stan här. Alltså. Och så allt från, jag
sorterar jag upp boken lite grann. Att det börjar med de tyngsta drogerna, brännvin och whisky ungefär. Mm. Och så slutar det med samarin. Just det. Det ja, samarin kan behövas då. Ja, visst, precis, om man har suttit och frossat. Mm. En annan sak som jag också är väldigt känt för jävla, åtminstone via mig, det är ju alltså godis, ja. Tabletter. Ja. Vad har du för favoritgodis? En jävla koppling ska vi säga. Ja, det blir nog Ahlgrens bilar ändå. För att, inte är de så märkfärdiga, men de är så mycket jävligt tycker jag. Ja. Det luktade såna här bilar över hela Brynäs bara för några år sedan. Ja. Själv alltid tycker att de har varit väldigt äckliga, men på något sätt så har de varit fascinerande, ja. Då, själva formen. Och sen den stora frågan, är det någon skillnad i smak på de vita, de gröna och de rosa? Är det det? Nej, jag vet inte. Jag har fått lite olika svar på det. Jag tror inte det. Jag tror det bara är färgat. Men... Nej, jag känner ingen skillnad. Nej, inte jag säga. Inte jag heller. Men sen har vi då Läkerol. Mm. Och Läkerol är ganska roligt om jag förstått saken rätt. För det. Alltså det är en halstablett. Ja, numera får vi säga. Men det har det inte alltid varit. Nej. Berätta. Ja, det var ju med Fredrik Ahlgren hette en gotlänning som flyttade till Gävle. Och öppnade en liten butik. Och så bakom butiken så rörde han ihop olika dekokter av alla möjliga slag som han sålde. En del var putsar man skor med och en del botar man sjukdomar med. Det var ungefär samma sak, det där det luktar lite starkt. Så hade han en lillebror, Adolf, som kom hit som jag tror 14-åring och började jobba där. Och han var mest känd för att han var så skicklig på reklam. Han var sån här geni kan man säga vad det gäller reklam. Så att han tog över det här företaget, för Fredrik Ahlgren dog ganska tidigt så Adolf tog över det. Mm. Och så hade han en massa produkter som han kallade för läkerol. Och det var inte tabletter utan det var vätskor av olika slag som man kunde smörja på sig och sådär. Och sen köpte han en tysk pastill från Leipzig. Han var på någon mässa i Leipzig. Och så lanserade han den och då tog han det gamla namnet Läkerol. Och det fanns Läkerin också, fanns det faktiskt en vätska som hette. Och han gick ut stenhårt i reklam. Alltså att på den tiden så påstod man att Läkerol, åtminstone när man tog både vätskan och tabletten, bota allt från kolera till skoskav, har jag räknat ut när jag tittade vad det var där. Och det gjorde det såklart inte. Nu törs man väl möjligen påstå att det kan verka lenande eller lindrande, törs man väl påstå nu. Men då sa man att det bota. Mm. Och Adolf Ahlgren, han tog kontakt med massor med läkare som påstod att de behandlade patienter verkningsfullt, vad nu det kan betyda, med de här produkterna. Så att, och sen så var det var lite tråkigt det här med läkare. Och sen fick de väl kanske någon liten släng av läkaretik också, läkarna själva, så de slutade skriva intyg på löpande band. Då gick han över på kändisar. Selma Lagerlöf var den första. Han skickade en guldask med Läkerol till Selma Lagerlöf och hon skrev ett vänligt tackbrev. Och det tackbrevet smälldes upp på helsidan i hela Sverige. Och sen var han på kändis efter kändis, prinsar och presidenter och allt möjligt som intygade att det var bra. Som han hade liksom uppfann det här med intygsreklamen. Det sägs att han... var väldigt ledsen att han inte kunde få påven och skriva på ett sånt där papper. Det försökte han också misslyckas. Jag tycker att jag hoppas att Läkerol lyssnar på det här och tar till sig och liksom återskapar den här gamla reklamen. Jag skulle gärna se de här gamla nu. Det skulle vara jätteroligt. De hade annan reklam som var kul. De var ju först hade ju luftballonger och flygreklam och hade ju på bussar i London där det stod Läkerol. De satsade ju hur mycket miljoner som helst på reklam. Så det var en som sa till Adolf Ahlgren när han var gammal att tänk vad mycket pengar du skulle spara om du inte hade satsat så mycket på reklam. Och då sa Adolf Ahlgren, och tänk vad mycket tabletter jag skulle haft kvar. Mm. Det var nog klokt sagt. Ja, visst. Ja, vi måste hinna prata om något annat smakfullt här från Gävle också. Och vi måste prata om korvtillbehör, tycker jag. Ja, det låter spännande, ja. Ja, för om jag har förstått saker och ting rätt så gjorde man en lag 1948 omkring där. Om vad som får finnas i en korvkiosk. Mm. Bland annat till, ja, och på olika ställen. Och efter den lagen så kom ketchupen till Sverige. Och då blev den olaglig. Ja. Eftersom den inte finns i den här gamla. Så då fanns det något som heter ketchupförbud. Mm.
Berätta lite. Ja, runt 1960. Det här alltså, kan jag inte så hemskt mycket. Jag vet att runt 1960 så blev det förbjudet i Gävle att ha ketchup på varmkorvar. Mm. Och det, jag antar att det var ett förbud över hela Sverige. Ja, det var det. Men det var bara Gävle som brydde sig om det där. Grannkommunen Valbo, som ju omringade nästan Gävle på den tiden. Just det, så en egen kommun på den ja, tiden. Ja, Valbo var en egen kommun. De hade inte det förbudet. Så vid södra utfarten från Gävle, ungefär där, jag vet, Hemsta, ungefär, där, nästan in i stan numera. Det låg den korvkiosk 2 meter från gränsen till Gävle. Och där kunde man köpa få ketchup på korvarna. Fantastiskt. Ja. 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 Och om vi pratar ketchup måste vi också prata senap. Ja. För det finns ju en jävlig koppling till senap också. Nämligen senapsbomben. Ja. Och senapsbomben, det är ju den, liksom den här stora saken som man liksom, som hänger vid korvkiosken och som man liksom klämmer senap. Och som är helt självklarhet nu. Ja. Och det berättas, det fanns en senapsfabrik i Strömsbro. En man som heter Rune Lundbäck som hade den där. Och han berättade för mig att han hade minsann uppfunnit den där. Och jag har med den i boken och jag har skrivit om den i tidningen som det här. Men från början var det en nyhetsartikel som jag var ute och skrev. Han var så upprörd för slottsenap i Uppsala hade snott idén från honom och lanserat den som sin egen. Mm. Så han var väldigt upprörd. Det var han som hade uppfunnit den där enkla metoden. Och han stämde slottsenap och hade som en. Det slutade med att slottsenap köpte hans senapsfabrik och så var det där. Ja, precis. Det är ett smart sätt att lösa det. Ja, då löste man det. Och den hette väl HGS, va? Ja. Hemskt god senap, som den inte står för. Nej, den gör ju inte det. Utan det var ju en som hette Harry Gustav Sylvester Andersson som hade suttit hemma i källaren och kokat ihop den där senapen som var väldigt populär. Alltså, jag vet inte hur det smakar på Sylvesters tid. Nej, det finns ju väldigt mycket kulinariska saker i Gävle. Jag har ju insett att jag läst din bok. Ja, det finns det. Av det som vi inte har pratat om nu, vad är din favorit? Det är egentligen det sista kapitlet, det som handlar om samarin. Alltså. Just det tycker jag är kul. För att om man nu har frossat i sig hela boken, då avslutar jag den med samarin. För att det var en man som hette Cederroth. Det heter de fortfarande, de som tillverkar samarin. Han heter Christian Cederroth och jobbar på fabriken i Strömsbro, textilfabriken. Vantrivdes och otroligt där och hade låglön. Så han tänkte, jag måste starta ett företag. Så han startade ett företag och visste inte riktigt vad han skulle göra. Men han rostade något sädeslag hemma på spisen och sålde som maltkaffe, vet jag, och sånt. Och så köpte han ett vagnslast med bikarbonatprodukt ifrån USA. Och han visste inte riktigt vad det skulle användas till eller vad det skulle kunna påstås bota då. Men han påstod att det var bra för mage, om man var dålig i magen så var det bra med det där. Och det var det också. Det visade sig. Vilken tur. Ja, vilken tur. Det visade sig det. Så han packade upp det där i små påsar och sålde sig där. Och det var just i Gävle. Och sen flyttade han till Stockholm och drev det vidare där. Men det är en liten kul kuriosa till om Christian Cederroth. Det var så här att när man byggde Staffanskyrkan i Gävle så donerade han pengar dit. Och på den tiden så såldes samarin i glasflaskor med karaktäristiskt utseende. Och altartavlorna i Staffanskyrkan har precis den formen som samarinflaskor. Och jag tänkte, det där måste vara en skröna. Det är ju en skröna. Mm. Så jag tog reda på det där av kyrkoherden i Staffans församling. Och han gick och tittade i böckerna. Och då var det att precis dessa altartavlor var donerade medel till av Christian Cederroth. Men det står inte att de skulle se ut som samarinflaskor. Men visst är det intressant. Det är fascinerande. Det är en bra liksom, så här, dold reklam. Ja, visst. Produktplacering heter ja, det nu precis. För före produktplaceringens tid. Ja. Ja, nu när vi har samtalat, jag är jättesugen på både kaffe och godis och allt möjligt nu efter den här stunden. Så jag tänkte att vi måste ta och dricka lite kaffe. Det är vala kanske. Men du kommer att komma tillbaka. Det gör jag så gärna. Nästa gång så ska du och jag prata om betydligt otäckare saker. Då ska vi titta på lite spöken och djävulen och sånt från ja, men hela vårt län. Okej. Okay. Så tack för att ni tittade. Vi återkommer. Hej hopp!